Okej. Halvkilot. Ja. Okej. Grattis. Ja. Det är gött om de här. Jag tycker tog. Det är fridbara med bland annat, va? Fridbara, va? Han var inte dålig, så. Spacka i röv. Han var inte dålig. Det är lagom. Den där var lite grann överläppen. Ja, till det. På det mycket med mest mått kanonväder. Jag har fått en enda abborre som runt sidan. Nu var den här. Ja, det var ingen större succé här heller då. Nej. Ja. Det har varit succé. Inte? Det har varit succé. Med vatten. Fin abborre. Du fick ett rabbar med honom också. Ja, man har ju en feting. Gött. Bättre. Jävla, jag gick loss. Med botten, ja. Botten, ja. Ja, jaman, så. Typiskt botten. Jag tror jag hjälpte det här faktiskt. Nu känner de gädda eller inte. Det är nog hjälpte. Det är hårdast ut. Ja. Nu då. Den vaknade, fattar att han är fast. Ja, då.
här då, eller? Heter du? Heter du Ivar? Och så nej. Jag kan ta hågen nu. Nej, du fick inte ta hågen, sa jag. Men jag med hågen. Du hoppar nu. Riktigt stryd på den. Ja, det var inte så jävla att hålla en fot. Ja. Den var fin. Ja, den var fin. Den var fin. Den var fin.